Det har ju också blivit känt att Kaplan har ätit middag med ledare för den högerextrema gruppen Gråvargarna. Vad har du för kommentar till det? Det är oacceptabelt. Han måste ha bättre koll själv, eller hans anställda måste ha bättre koll. Men det är han som måste ha ansvaret. Man måste hålla sig långt ifrån både retoriken och den personliga närvaron med fascister. Och det måste en regeringsledamot vara extra varsam med. Gråvargen är en extrem fascistisk organisation som man inte ska ha samröre med. Men jag tror inte heller att Kaplan hade samröre med dem. För de har ju kallat Kaplan för landsförrädare.